Så när vi möter par så gör vi ganska snabbt så att vi gör ett åtagande. Vi bestämmer att så här ska vi, de här gångerna ska vi träffas utifrån den problematiken som blir synlig under första samtalet. Det som du sa innan, vi träffar dem enskilt 2 gånger. Brukar vi göra. Därför att man behöver ha med sig lite vad var och en sitter med och också kan kunna se det här. Vad finns här för anknytningsmönster? Vad har man för referensramar med sig? Och sen träffas vi tillsammans. Oftast då 3-4 gånger. Ja, vi har alltid bestämt på förhand hur det ser ut. Så alla vet liksom. Det är också ett åtagande. Ligger man och kör liksom på taxameter då blir det inte bra. Då vet ingen när man är färdig. Det blir svårt att mäta. Och det krävs också att man engagerar sig i de samtalen som är här. Vanligast kanske det är att man går i samtal och så vet man inte när det finns en början och ett slut. Och det kommer ju alltid upp saker i en relation. Så man kan ju hålla på i det oändliga. Och det är kanske inte riktigt poängen. Men vet man att det här ska vi ta den här tiden så händer det någonting. Det är synligt i rummet. Sen är det väldigt mycket att vi är 2 också. Det är svårt att sitta med par själv. Jag tycker det är jättesvårt för jag tycker alltid mer om den ena än den andra. För så är det bara. Alltså det är lögn eller någonting annat. Jag tänker att det måste finnas en bättre konstellation. För när du borde ju kunna spegla männen och du förhoppningsvis kvinnan. För jag kan tänka mig att det där kanske också är ibland som jag kan vara lite bekymrad. Precis. Men kör vi uppföljning sen så du vet liksom hur många lyckade? Ni gör det? Ja, det gör vi. Det beror på vad beställningen är. Alltså, vissa kommer hit för att skilja sig på ett snyggt sätt. Det har vi haft och då är det lyckat. Då är det inte uppföljning. Nej. Men har vi inte haft i alla fall. Det kanske det skulle kunna vara, men det har vi inte haft. Det är skilsmässan så bra som du hade tänkt att det skulle bli. Ja, för deras barn i alla fall vet ju att de har lagt något för någonting. Men det är också ett ansvar att hitta en snygg skilsmässa. Och där vi inte lyckas, det är otrygghetsafärerna. Därför det är för infekterat. Ja, det är för infekterat, så det går inte. Och oftast är det mannen som söker, som vi sa innan, och när han inte får den effekten, han inser att han måste börja jobba för det. Då är han inte intresserad, då är han möjligt till nästa relation. Och man kommer ganska snart efter det upptäcks, vilket är att man är i affekt. Ja. Det står så. Ja, de männen ringer alltid till mig. De ringer alltid på en helg ganska sent. De mejlar samtidigt. Det är det. Det har hänt en grej. Kan du fixa detta?